oneman20voices.com. Hello queens and kings of Los Interwebos. Hedlund här från oneman20voices.com med en kort teknikvlogg för att svara på en av de vanligaste frågorna jag får. Och trots att svaren normalt står, en del av dem i alla fall, i beskrivningen på YouTube, så tänkte jag att det kan vara bra att sammanfatta det här ordentligt så att svaret finns där ute. Och vi börjar såklart med min dator. Jag ska bara öppna upp mitt fractal case här. Det första vi kikar på är PSU:n såklart, alltså Power Supply Unit, den där nere till vänster, som är en CX750M från Corsair. Och sen så är det ganska rakt på med allting. Det är en Intel i7-processor, 6700K, lätt överklockad 4,2 GHz. Där är min bebis mitt grafikkort, ett MSI GeForce GTX 980 Ti Gaming, 6 GB, så ser du fina fläktarna också. Allting sitter på ett moderkort, en Asus Z170E 1151 socket på den, och så det där som är nymonterat här ovanpå är en Be Quiet Pure Rock CPU cooler 150 watt TDP. Och så två hårddiskar, en vanlig SATA 1 terabyte och så en Samsung 850 Evo 500 GB SSD. Där inne såg du mina RAM också, mitt RAM-minne som är 16 GB Crucial DDR4 klockat till 2133 MHz. Och vi ska strax kolla på skärmen, men först ska jag visa musen och tangentbordet. Det är ganska basic. Speedlink, någonting jag fick med datorn, och den har massa färger och sådär i LED-lampeform på musen. Jag bryr mig inte om sånt, för jag är ingen katt och det här är inte en laserpekare, det är en mus. Samma sak gäller skärmen, som min Asus ROG Swift 1440p-skärm, 144 Hz. De här lamporna har jag avstängda för att det ser bara löjligt ut i mina ögon. Men den där är magisk. Om du inte bryr dig om upplösning och hertz och sånt där så då finns det ingen anledning att uppgradera. Men jag gillar den här. Jag älskar att jobba med den. Och den är fantastisk att spela på. Den är fantastisk att jobba på. Och den har G-Sync också från Nvidia så att jag slipper tearing. Fantastisk. Det här är min ena mic som jag använder, det är den jag pratar i just nu. Audio Technica AT2020 USB Plus heter den. Väldigt, väldigt bra ljud i. Jag har det där puffskyddet framför också som du ser, lätt monterad framför datorn. Och som du ser så står ju jag upp och jobbar och spelar in också för att det är bättre förhållning och allting. Jag har två stycken sådana där, det här är den andra. Den har inte det här hörlursuttaget som USB Plusan har. Men det är en likadan mikrofon och det är de jag använder när jag spelar in podcast, till exempel röstskådespelarna. Och då kopplar jag in dem i den där, som jag också knåpar ihop musik på ibland med hjälp av den här tangentbordet eller keyboarden från X-Key. Den funkar alldeles utmärkt, inte speciellt avancerat alls. Ska vi kolla lite på vilken mjukvara jag använder också, för det är också en vanlig fråga. OBS känner du säkert till, det är det jag spelar in de här klippen med och det är det jag använder oftast nu för tiden. Med massa förinställda liksom overlays och sådär. Och anledningen till att OBS är bra är att det blir bra kvalitet och det är inte så systemkrävande. Till skillnad från Fraps som jag har använt mycket tidigare, men inte så mycket längre. Men jag har använt Fraps en del. Det funkar, men OBS är definitivt bättre i sammanhanget nu för tiden. För Fraps har inte uppdaterats på väldigt länge. Men det är de som jag brukar jobba med oftast. Jag har testat det som förut hette Nvidia Shadowplay, som följer med när man har GeForce Experience och sådär. Och det funkar, det blir okej bildkvalitet, men ljudkvaliteten blir fruktansvärt dålig, så det använder jag inte speciellt mycket faktiskt. För ljud är ju det som jag älskar mest och som jag bryr mig om mest. Så det ställer jag högre krav på. Photoshop använder jag. Photoshop 11 som du ser använder jag till exempel när jag gör Hedlund spelargrafiken. All min grafik gör jag i Photoshop. Och använder det som overlays och det ena med det fjärde. Grafik till YouTube, till min hemsida. Allting gör jag i Photoshop. Rakt upp och ner. Jag är långt ifrån världens bästa photoshoppare, men det fyller en funktion för mig, i alla fall grafiken jag skapar. Och det blir enhetligt och ja, jag blir nöjd. Och då är det bra, det är det viktigaste. När jag redigerar använder jag det som heter Vegas Movie Studio Platinum 13 nu för tiden. När jag köpte det heter det bara Sony Movie Studio Platinum 13. Och det här är helt enkelt en lilla syster till Sony Vegas som är den stora välkända plattformen och klippa film på. Förutom Adobe Premiere kanske. Men där använder jag, så där ser det ut när jag lägger in grafik, så har jag mallar för mina Hedlund-spelar, så slänger jag bara in videoklippen där i efterhand.
Och det funkar skitbra på ren svenska. Jag tycker att det är ett otroligt händigt program för mig som kan rendera film i upp till 4K. 2K är ju den här filmen i. Och ibland så använder jag Audacity också kring ljudinspelningar. Inte så mycket när jag gör Let's Plays och sånt där, men jag använder programmet en hel del. Så där har du det. Där är grafiken skapad i Photoshop också. Har du några frågor, kommentera nedanför. Och läser du en fråga nere bland kommentarerna som du känner att ja, men den där har jag svar på, då får du hemskt gärna hjälpa mig att svara på den. Men annars så kommentera som vanligt och berätta gärna vad du använder. Och behöver du mer info om vad jag håller på med och hur jag jobbar, så kan du titta på min hemsida. Jag kanske vid något tillfälle ska visa min nya kamera som jag har filmat delar av det här med. Jag har ju skaffat en GoPro Hero 5 Black. Heter de Black 5? Ja, åt något håll. Så att nu kan det bli lite bättre kvalitet och bättre ljud på mina filmer framöver när jag bloggar från föreläsningar och sådär. Vill du förresten se ett kika in i min hemmastudio, så har du där på hemsidan ett YouTube-klipp från ett studiobesök. Hoppas du gillade videon. Tack så mycket för att du kollade. Och vill du se fler lindrigt intressanta klipp från mig, jag säger inte att det finns något vettigt överhuvudtaget, men då har du några förslag här på spellistor och sånt där. Och så kan du läsa mer om mig på min hemsida. Och så kan du prenumerera också om du av någon konstig anledning skulle vilja se mer. Ta hand om det. Tjong!